vill inte förlora. Det är klart att vi kan gå vidare ändå, men samtidigt så vill vi ha en bra start och vi vill vinna. Det är det vi går in för imorgon. Hur taggad är du för imorgon? Ser du inte? Jag studsar ju. Nej, givetvis det blir väldigt kul. Jag har inte planerat länge nu. Det har varit en lång sommar för mig personligen. Så det är riktigt skönt att det drar igång här nu. Och samtidigt som att det känns som att kroppen är med. Och de tre matcherna vi har haft och de träningar vi har haft har gjort att är man inne i matchform ganska bra ändå. Och det ska bli riktigt kul att testa på det på riktigt. Välkommen till Toronto! Jag och Magnus Nyström står precis här vid sargen. Tre Kronor har just genomfört sin sista träning inför matchen mot Ryssland. Kliver snart in i turneringen och Magnus, hur tror du att det kommer gå? Alltså jag är glad över hur den här träningen såg ut. Vi fick ju höra några ganska fula ord faktiskt. Vi fick höra F-ordet skrikas av Erik Karlsson. Vi fick höra Patrik Hörnqvist visa att han trots många år i Nordamerika fortfarande behärskar de svenska svordomarna till fullo. Temperament, beslutsamhet. Det var inte så mycket skratt och skoj och flam som man kan se på mycket träningar, utan det här är ett lag ready for action. Alltså det ska liksom, allt står på spel. Det är som en Game 7 i Stanley Cup-slutspel. Många av dem har sagt det. Och den känslan är ju, för det här är ju inte som en vanlig VM-turnering där det inte är så noga hur det går i början. Du kan torska någon match, spela dig i form, det går inte här. Det är seger som gäller direkt från start och det märks på spelarna att de är fullt medvetna om det. Och nu måste vi hype upp den här turneringen lite extra. Vi är ju på plats här i Toronto och som sagt, det är superladdat här precis bakom oss. World Cup, Magnus, du som har varit med ett tag i branschen, sägs ju av många är världens största, bästa hockeyturnering. Ja, och det finns också fördelar med att man har varit med ett tag, för då klär man sig varmt som en liten större huttrar och fryser som de som är vana med att hänga på Copacabana. Så vi inte är beredda på hockeyklädseln som krävs. Nej, men det är ju fantastiskt att uppleva något sånt här. Och det, spelarna är ju lika exalterade dem. De skiner ju som barn på julafton nästan man tar upp det här med dem. Att hur det än är med de här låtsaslagen som en del har reagerat på, så är det ju världens bästa spelare som är här. Och det är häftigt framför oss som inte syns utanför kameran, liksom småbarn och vuxna gubbar som står och stirrar in bara för att skymta de svenska spelarna. Att det är liksom, det är de absolut, absolut bästa hockeyspelarna i världen är samlade. Det är Toronto, det är hockey i Kanada, det är helt fantastiskt. Stan andas hockey, det gör vi också. Och nu, Magnus, vet du vad det är dags för nu? Nej. Dina tre punkter. Idag tänkte jag fokusera på Tre Kronors tre absolut viktigaste spelare inför World Cup-premiären för svensk del mot Ryssland. Och vad kan vara en bättre miljö än den här? Här står de staty. Mats Sundin, nummer 13, Toronto Maple Leafs. Och Börje Salming, 21an i Toronto. Ja, de borde bli inspirerade, de svenska spelarna. Och Henrik Lundqvist måste nu spela hockey på sin absolut, absolut bästa nivå. 5 insläppta mål utbytt senast. Sämsta möjliga uppladdning för Henke Lundqvist. Men vi har sett vad han kan göra i skarpa lägen. Extremt viktig. Och den enda spelare jag här där är helt oersättlig i det svenska laget. Tre Kronor behöver en Henke Lundqvist i absolut, absolut toppform. Vilket jag är övertygad om att man kommer få. Det känns som att han riktigt är redo för att spela sin bästa hockey. Sen såklart världens bästa back, Erik Karlsson. När Karlsson, som alltid är så glad och skrattar glatt, är sur och lite tvär. Han fräst åt en reporter. Han skrek F-ordet till Daniel Sedin under träningen. Karlsson är också påslagen ordentligt, redo att spela sin bästa hockey, vilket är extremt viktigt. Och sen såklart Niklas Bäckström. Senast han spelade i Tre Kronor var det ju inte särskilt roligt när han tvingades lämna in. Han fick inte spela OS-finalen i Sochi. Innan dess 5 getingar i betyg mot Finland. Bäckström otroligt viktig i Tre Kronor. Och nu kommer alla verkligen få lära sig varför Alexander Ovechkin är så överlycklig över att ha Bäckström som kedjekompis i Washington Capitals. Bäckström kommer visa att han är en av världens absolut bästa spelare. De tre måste vara på topp. Då har Ryssland inte en chans. Du gjorde en ganska rapp träning kändes som. Hur tyckte du själv att det var? Jag tyckte det kändes jättebra om man jämför med de andra träningarna. Det tar ju lite tid att komma in i tidsomställning och resande. Men samtidigt så tycker jag att det var en bra sista träning. Och det kändes jättebra. Passningar och fart. Och spela lite powerplay på slutet också som kändes bra. World Cup i Kanada, hur stort är det? Ja, men det är jättestort. Alla de bästa spelarna här och jag har sagt det, OS är ju stort i sig, men det är så många andra sporter som håller på samtidigt också, så att hockeyn blir väl, nu blir det bara fokus på hockeyn, så att det blir väl lite större. Hinner man njuta någonting eller är det bara 100% fokus? Det är klart att man njuter och man älskar ju det man håller på med, så att det är klart att man försöker njuta varje dag.
Den stora snackisen efter premiärdagen är ju inte USAs överraskande 3-0-förlust mot Europa, utan såklart hemmanationen och storfavoriten Kanadas dunderkross mot Tjeckien, där slutresultatet skrevs till hela 6-0. Great best game I've seen Canada play. Czech Republic put up a good fight, but definitely a great opening game for Canada. Thought it was awesome. It was great game, so many goals. Woo, go Canada! It was awesome. It's pretty good how Carey Price plays. We always win. We're the best. We shouldn't even have to play these games. It's silly. We all know we're the best team, the best hockey nation. It's great. I mean, people love hockey in this country, so a lot of people are cheering from other countries as well. So it's great to see a good fanfare from all the hockey countries. We're hockey fans all the way. So yeah, that's Canada hockey. Canada, of course, Canada, because who's your favorite? That's our country, so that's gotta be your favorite. It's either Logan Couture or Sidney. Good luck then. Thank you. Well, this was a great start for you guys. Yeah, absolutely it was. Congrats. Yeah, thanks. What do you think about the game? It was awesome. We were sitting pretty close, and it was a good game. Overall, I thought they played very good defensively, and I mean, where was the offense? It was there, which we needed, and Crosby's back on his game. There's no doubt about that. So that line is playing extremely well, and when we needed the penalty kill, it was there, and all-around team effort by Team Canada. We rocked it, yeah. A lot of people say that you are the best team here in the tournament. Do you agree? Oh, we are the best. There's no doubt about it. We just showed it. Yeah. Okay, and United States, they lost against Team Europe. Did you see the game? Yeah, the game, I was a little shocked. I thought they would play a better game against the European guys, but it is what it is. The Europeans are going to be a shocker, I think. We'll see what happens. Are you happy about their loss? Or? I'm going to be politically correct. Go Canada, go. Yeah, all the way for Canada, yeah. All the way for Canada, of course. We're, you know, We root for our team, and it's Canada. So, but the U.S. will probably bounce back a bit. I think they were a little off today, but Canada is going to walk away with this. Tough loss. Tough game. Tough loss. Pretty boring for the most part, but Team Europe played really well. Yaroslav Halak had a great game. He did. The USA needs to have a better performance, or else Canada might give them a piece of their minds. So we'll see. Yeah. We'll see what happens, though. It'd be a good tournament. Okay, but the New York Rangers, I know you love Henrik Lundqvist, maybe? Yes, we know Henrik pretty well. He's a great goalie, and we're happy to have him. Yeah. He's New York's king. We love him there. We really appreciate everything he does for New York. So what do you think about the Sweden's game tomorrow against Russia? It'd be interesting. Russia's got a high-powered offense, but Sweden always plays a good system, so I'm pretty sure Sweden will have a good chance to beat Russia. Ja, definitivt. Vi kommer slå Ryssland imorgon. Det är inget snack, utan det är gamet imorgon, så att det kommer att gälla. Sverige, Ryssland och sen Finland, Sverige. Det är helt okej. Okay. Så efter det är bara final som gäller, så att det är inget annat. Vad är det som talar för Sverige då, Iman? Ja, men de har ju bra målis, bra backar och sen de spöjer ju Ryssland jämt här och Finland jämt, så att det kommer nog bra här, så vi tror på det här. Ja. Ja. Trots Ovechkin. Ovechkin? Vem är han då? Nej. Ovechkin, han är bara bra i Washington. När han spelar i landslaget är han värdelös. Så att, nej. Ovechkin, han är... Ovechkin nej. Utan Bäckström, det är ingenting. Nej, så att, nej. Jag vill säga att det är en klar vinst imorgon. Men Bäckström utan Ovechkin då? Jag vill säga 3-2 imorgon, så att jag kan inte säga något annat. Så att, det är faktiskt sant. Ja. Ja, men då kör vi då. Heja Sverige! Heja Sverige! Kom igen då, Sverige!